Lovad vare Jesus Kristus, nu och i all evighet. Amen. Jag står här med pater Adalbert Engelhards helgonkalender. Och idag får vi upp den helige Josafat, biskop och martyr, den 12 november. Den helige Josafat, han är begravd i Sankt Peterskyrkan, så att många av er har säkert passerat hans grav. Han ligger i en glaskista där i Peterskyrkan, inte långt ifrån påvealtaret. Ni vet att på 1054 så blev det en stor schism mellan öst och väst på grund av, om man säger, korstågen. Men det var mest för att det var rövare bland de kristna som tog tillfället i akt att plundra Konstantinopel. Så det var inte på påvens uppdrag. Men i alla fall, det var början på en stor och bitter schism. Oenighet. Och detta blir ju bara värre och värre. Men så finns det lysande exempel som den helige Josafat. Han blev munk och han blev senare biskop och så. Och kämpade för enheten med Petrus. Med Petri tron, med Rom. Uniater kallar vi dem. Och i Ukraina, det är ju aktuellt nu med stridigheter och så. Och det var där han fick ge sitt liv. Och han sa ibland att jag vill ge mitt liv för det. Jag skulle ge mitt liv för enheten. Och det besannades. För sedan kom det ortodoxa som absolut inte ville ha den här enheten. Och det blev blodsutgjutelse för detta. Enheten, den är så viktig. Herren ber ju om detta i sin överste prästerliga bön. Och vi borde göra allt vi kan i hela vårt liv, inte bara i dessa stora sammanhang med påven. Idag kritiserar väldigt många påven och biskopar och så. Och de liksom motarbetar enheten. Men om vi är kristna, varför lyssnar vi inte på vad Herren säger? Det ska vara en herde. Och en herde här på jorden också. Det är inte bara, han talar inte bara om sig själv. Som herde, han är herden i himlen naturligtvis. Men vi är också en herde som han har utsett, han har satt där, och det är Petrus. Jag kommer ihåg en gång jag fick höra om Paulus den sjätte som kom till Schweiz på ett stort möte. Det var ett ekumeniskt möte, och han började med orden Ego sum Petrus. Jag är Petrus. Det är påven än idag. Men det finns också en enhet som börjar i våra privata liv. Ibland så bara vi rotar i gamla saker och vi tar upp det. Vi glömmer inte, vi förlåter inte, vi skapar inte enhet. Låt oss göra det. Låt oss vara som den helige Josafat som kunde ge sitt liv för enheten. För denna friden som bara Herren kan ge. Den som övergår allt mänskligt förstånd. Och den helige Josafat ber för oss alla att vi blir fridens och fredens förkämpar. Kämpe kanske är ett svårt ord här, men det är faktiskt en kamp att få den friden som Herren vill ha. Det är att erövra den. Och det måste var och en av oss göra. Lovad var Jesus Kristus i all evighet. Amen.